Tjena. Välkomna till en ny video. Discgolf 1000, dag 13. Idag ska vi köra lite puttar, så får ni vara med och se lite puttar. Första för idag. Andra. Tre. Nej, lite halvdålig start, även om jag har fått in 4 stycken här, va? Ja, då har vi hämtat lite. Det är bra, jag tycker att de är lite vänster nu. Vi ska pusha dem igen till korgen. Nu 5 stycken. Oh, nästan 6. Nu har vi 7. Stensack och 8. Ja, nu börjar flowet komma, känns som. Så den får han det sista. Ja, det var nära ett till. Vi fortsätter. Sen vi kan på 10:e. Kommer en pure här. Som går alldeles lågt. En svan. Repetera samma sak igen. Och ännu en gång till. Där kom 10:e putten med Keystone. Aviaren går precis utanför. Kommer en Gauntlet. Som precis kippar bakom. Jo, andra pioren. Var inte bra med main putter. Link. Som faktiskt scrollar i sig själv. Tycker jag. Psycho. Nej. Avsluta med Keystone. Igen. Ja. Ja. Det var 11 puttar från idag. Dag 13. Nu är vi ju snart halvvägs in i discgolf 1000. Och ja, det är lite kämpigt nu vissa dagar som man måste påminna sig själv och sticka ut och putta. Men det är ett bra sätt att komma ut och putta, tycker jag verkligen. Har jag redan känt, och jag har redan märkt att jag förbättras mycket. Och ja, men det är roligt. Så ska vi in och skriva i tabellen nu. Det är dags att skriva i tabellen för idag. Och idag har jag faktiskt, vilket sammanträffar, jag har fått exakt lika många som igår, har jag upptäckt. 37 stycken. Och det här blir ju 437 och så minus 1. 436. Ja, men då säger jag tack för att ni kollar på den här videon. Så ses vi i nästa video.